Viktor, är du inne? Ja. Kan du kolla om misstaget är female? Hur ser du? Men Viktor, vad fan? Ja, men se till så du ligger på ett djur. Nämligen Svenne. Varför? Men det är, vadå spoil time, men är mycket mindre om det ligger på Alltså, har djur. det all din jävla orkkunskap har åkt ut ur hjärnan idag, eller? Det har den Du vet alltid inte ens gjort. hur du tittar könet på ett djur. Idag. Climbing pixen undrar spoiltimen i inventoriet. Könet. Jag är smart. Har kött på sig medan William svälter och tar skada och säger ingenting heller. Alltså, ja, men hade du kött på dig? Ja. Du skämtar. Nej. 4, 3, dos, uno, kaxi, kolmen. Ja. Oh. Han är i foundationen. Eller han är i, ja. Här i. Jag försöker hitta spud. Okej, yes. Nej, men min spanska lär är inte heller bra. Low key, tråkmåns. Fick. The surface of aberration is a pathway to many blueprints some would consider to be unnatural. Is it possible to get those blueprints? Not from a beach bob. ja, men jag tror det är lugnt, va? Ja, det är lugnt, för jag står här uppe just nu. Tjena, William! Tjena! Ska vi dra till drops? Welcome to my crib. Det är här jag har flyktinghemmet förresten, Victor. Vänta, byggde du ett flyktinghem här uppe? Nej, skämtar jag. Jaha, jag trodde du... Alltså, jag tänkte bara, ja, jag tänkte, det är ganska dumt. Jag vill ha det här gula droppet. För du vet, ja, du vet ju om man bygger flykting, om man bygger strukturer på så går de sönder sen. Var väldigt försiktig innan du hoppar av dock. Kan du komma upp hit och hjälpa mig slåss mot den här reapen? Ja. Vi lilla droppet bara, för min gör ju så lite the damage. Springer och tar det lilla droppet snabbt. Men båda är ju redan svinstark. Ascendant Sion sadel! Ascendant Sion sadel! Fick du? Ja! Epic! Jag väntar på... Viktor! Kom hit! Kom till basen! Kom till basen! Är Bulby Lowground där så kommer jag bara lämna... Lämna vad? Kan lova dig, Bulby Lowground är inte här. Nej. Det vill bara att du ska komma tillbaka. Alltså, jag gäller riktigt swishar dig 1000 spänn om Bulby Lowground är i bossen. Det är ganska mycket pengar. Inte för Vidar, för han är rik. För oss två, Viktor. Ja. Normala människor. Ja, då är 1000 närmare att köpa PS5 sen när det kommer. Ja, du är fan punk, alltså. Här kommer han, Victor! Kommer till MVP! The most retarded player. Ja. Ah, vänta, Bulby Lowground där! Victor! Viktor. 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 Åh nej, han vänder sig. Viktor. Viktor. Fullblodgrund. Ja. Nej. Fan. Nej! Vi hade kidnappat honom till flyktinganstalten, Viktor! Fan! Fast Bulby Lowground var ju basen, så nu måste du ju syssa med 1000 spänn.
Not so fast, Victor. Han hade sina fingrar i kors medan han sa det. Det hade jag faktiskt inte. Jag kommer hålla mitt löfte, Victor. Men grejen är så här. Du ska få veta en sak. Vi kidnappade Bulby Lowground och lade med flyktinganstalten. Men vet du vad vi också gjorde? Victor, nej. Kom hit. Vad fan är du, danskjävel? Vad där är du? Pappa på boga. Victor, pappa på boga, vi skapade en klon! Det här är den riktiga Bulby Lowground. Vänta, vad är det? Ja, det är den riktiga Bulby Lowground. Vänta lite. Nej!